smälta smöret. Nu ska vi hälla in vetemjölet och vispa. När klumparna blir borta så häller man in mjölket och fortsätter vispa utan klumpar. När det har sett ut så här så lägger man in osten och börjar tills det smälter. Vi ska lägga in peppar, paprika och salt. När både den och makaronen är klara så häller man in makaronerna och blandar ihop. När man är klar så serverar man sedan det på tallriken och äter.